Chrome. Eller i appen Chrome som är en webbläsare. Där kan du gå till en webbsida och hämta ut en QR-kod. Det gör du genom att trycka brevadressfältet på knappen som är ett papper med en pil upp. Här kan du rulla ner och välja skapa en QR-kod. Och när du har fått den så kan du dela och då kan du spara bilden till ditt bildalbum för att sedan använda var du vill. Finns inte den möjligheten eller om du är på en dator så kan du välja att gå till skapaqrkod.se. På webbsidan skapaqrkod.se är det enkelt att bara klistra in webblänken dit du vill och trycka skapa QR-kod. Då får du en specifik QR-kod som du kan ladda ner och använda var du vill. För att läsa en QR-kod så kan du använda kameran på en iPhone eller en iPad. Så det är bara kameran du riktar mot QR-koden och sen finns det möjlighet att klicka och komma in på den länk som QR-koden leder till. När du sen ska skapa en QR-kodstipsrunda kring detta så får du fundera kring vad QR-koden ska leda till. Ofta är det att eleverna ska få läsa någonting eller få se en bild eller få se en video och sedan svara på den fråga som finns under. Missa då inte att man behöver ha wifi eller nätuppkoppling för att kunna skanna QR-koden och nå den länk den går till. Och för att göra detta så kan det vara bra att dela nät ifrån din telefon till elevernas iPads.